han en härskare och mäktig regent. Och Egypten blev vida känt. Och han fick beröm, allt han gjorde var bra. Och det blev en trend av det mesta han sa. Så ingen fick ha några egna förslag. En ymbelig kung och hans ord, det var lag. Ska Faraoh vara nöjd, då ska nacken din vara böjd. Och hör du Ramses nämnas någonstans där du är, så fall ner på knä. I fängelsets cell, där sitter Josef från morgon till kväll. Han behandlas väl, men i ändå rätt lek. För ett livstid straff, det är inte någon lek. Men när mörkret runt omkring verkar tätna som mest, då märker man ljuset, ja då syns det bäst. Och plötsligt så sker mycket märkliga ting. I drömmar försöker någon säga någonting. Vem kan förstå vad beror allt detta på? Den som tyder drömmarna och gör det fort, han kan bli något. Kan bli hjälte, kan göra stor succé. Kan bli hjälte, kan göra stor succé. Vem kan förstå